Hej allihopa! Idag tänkte jag att ni skulle få hänga med till Anna och Emma Elvstrand. Och vi ska vara där om en liten stund så att det är bäst vi åker. Tänk på! Är du redo så visar vi in den i transporten. Följer du med så att repet inte fastnar? Det svåra är att jag vill ju helst bestämma själv. Ja. Thank you.
Så, då var vi klara för idag och jag ska ta och åka hem. Supertack till Anna och Emma. Vilka pass ni hade idag. Suveräna. Jäsiken vad duktiga ni är. Och jag vill också tacka er som har tittat. Och jag hoppas ni tyckte att det här var en kul grej. Och att det är någonting jag kanske ska fortsätta med. Då kan ni kommentera det här nere. Och om det är så att jag ska göra fler också även på YouTube. Nu ska jag ta och åka vidare till posten. För jag har tydligen fått ett paket. Så det ska bli väldigt spännande att se vad det är för någonting. Hoppas ni har en bra dag och att vi ses snart igen. Ha det gott. Hej då!